Trycka då. Den är igång redan. Ja, ja, vi klipper väl bort ja. Det här i början. Ja. Barnaminne. Hej och välkomna till dagens, ja, vi har ju inte så många andra dagar som vi gjort sånt här, men Erik har hittat på att vi ska göra lifehacks. Jamen. Varför då? Det ska vi göra. Jag tyckte att det var, jag såg en video på YouTube igår där de gjorde det och tyckte det var bra underhållning. Hopp. Ni håller med fullständigt. Absolut. Ja, men vi litar på det. Ja, vad kul. Det gör vi. Vad roligt. Vem ska börja presentera? Jag tänkte att vi skulle köra. Jag visste ju knappt vad det var ni menar. Nej. Ska vi... Jag ser mer en bra lösning. Då blir det här kul för dig. Ska vi börja med det som är absolut enklast? Är det någon som har ett superenkelt lifehack? Jag har ett jävligt enkelt lifehack. Då kör jag det först. Det här ska symbolisera en kudde. Fast nu är det ett par... Ja, du hade ingen kudde, eller? Mjukisbyxor. Alltså, jag är så jävla rent hemma så det blir sällan... Kan det vara så att det här lifehacket förstör kudden då? Att det är därför nej, då. Okej. Okay. Mm. Det här... är för, det funkar ju på klädesplagg också. Jag vet vart det ska. När du har noppror va? Nopprigt tyg vill man inte ha. Engångshyvel. Shaveyoursofties.com. Händer det? Ja, lite grann. Kolla. Kolla. Vad bra. Kan man spara det där sen? Kolla. Göra något av. Då kan man göra en grytlapp. Bara, kan man karda det? Inte helt. Kan man göra det här på alla plagg? Det här, det, jag vill inte ta det ansvaret riktigt. Nej, det får man prova. Mjukisar. Så. Mjukisar och kuddar framförallt. Mjukisar var inte så bra, kudde var bättre. Jag har ju så rent hemma. Ja, det var ett bra hack. Ja. Skulle ni säga tummen upp eller tummen ner? Är det användbart? Jag skulle säga att det är kul att veta om det, men jag skulle aldrig göra det. Nej, men det är så här bra som kan säga, du kan ju ta en rak huvud. Ja, det är bra som ett motargument. Man kan, ja, man kan säga det alltså, till folk, som ett tips. Det är också en bra isbrytare. Ja. Ska jag köra också ett superenkelt? Det här hoppas jag att alla vet om redan. Men om man har en elsladd och så är, så har man satt ena änden av sladden i någonting som flyttar på sig, så händer det ibland att man bara drar och så är det ingen ström. Då kan man ju bara, då kan man bara knyta ihop den så. Och så sätter man ihop den. Då kommer den aldrig gå isär. Ah, och då ska man åt den. Ja, och då har man satt ena änden i tvn. Så rasar tvn i golvet istället om man går för långt bort. Det känns ju dock jävligt onödigt att sätta ihop samma kabel. Ja, men nu behöver man inte förstå att det här är samma kabel. Jag hade tänkt att man skulle kunna tro att det är två. Vi skulle ha haft två. Ja. Vi hade inte råd, vi har ingen budget. Nej. När som helst. Ja, vad hade du då? Ja, alltså, jag blev lite tagen på sängen. Jag har ju inget hem riktigt. Jag har alla mina grejer står i flyttlådor på fyra olika ställen. Så jag har ju liksom, det enda jag har tillgängligt är kläder och öl. Men då kom jag på vägen hit att tandpetare kan man ju göra väldigt mycket av. Så jag ringde vår fantastiska producent bakom Johan. Och fråga om man kunde ta med en tandpetare. Han ska inte gå till överdrift så om han gjorde fick det. En påse. Men det jag ska göra, det är att man kan använda det som en piercingpistol. Om man vill spara pengar. Och jag testade lite här innan. Alltså, man får ju vara snabb. Man behöver försäkra sig ordentligt. Ja, man får ju vara snabb. Och så får man ta i ganska mycket. Alltså, ja, men jag måste hitta... Hitta rätt. Är det där bra? Ah, jag ska sätta. Nej, vänta. Ah, för fan, vad äckligt. Där ska jag sätta. Där ska du sätta. Ja. Oj, oj, oj. Det här kommer bli farligt det. Ja, men tryck på bara. Men det där är väl sterilt? Det är inte. Va? Det är sterilt. Ja, ska man elda på den först? Jag har haft den i men vi har ingen eld. Nu tappar jag. Vad det är kallt. Här och där. Där. Nej. Det är brosk där. Ja. Där. Där är bra. Nej. Vänta. Där. Nu. Där kommer vi. Det gjorde ont på mig. Jag tror vi får klippa det här. Det lite. Jag gör det. Ja. Fan, måste jag ta i som fan. Vad har jag börjat trycka? Ja, du får nog starta ny här. Bredvid. Du stretar ju emot så. Ja, förlåt. Ska följa. Där. Ja. Nu bara mosa. Det gick in. Aj, vad jag gjorde. Ja, vi förstår. Ja. Det kommer inte vara här också. Ja. Det är gammalt. Ja, men man förstår principen. Har man gjort en poäng? Ja, poängen är det. Den är bättre än tungan har jag läst.
Ja. Det tänker du inte prova. Lite blod här. Ja, det var mitt första. Ja. Jättebra. Vi glömde ju säga om eke skulle vara användbart eller inte. Mitt? Ja, det är användbart. Att byta kabel. Jag tycker att det är användbart. Det är ett bra tips. Om man riggar är det bra. Ja. Och Hampus är jättedumt. Nej, sparsamt. Ja, det är, man sparar ju en hund. Men jag tror det är bättre om någon annan skulle göra. Mm. För man går ju inte till, ja, inte till en guldsmed och säger jag vill ta hål i öronen på mig själv. Utan det är, med en tandpetare. Nej, men det spelar ju roll. Det gör ju ont oavsett om du har en tandpetare eller så här liten pistol eller vad man... Okej, nästa. Ja. Då har jag en klassiker. Mm-hmm. Väldigt ofta använder jag det här. Jag skulle ha haft en Pringlesburk, men jag hade ingen Pringlesburk så det fick bli en sån här. Vad som helst som kan forma en kon funkar. Vi ska bygga en högtalare till mobilen. Sax. Ska jag göra nu. Då tar man en, det här är plast, mycket bra, och en sax. Klipper man. Tag i nu då. Du ser jävla skakar på händerna igen. Jag gör alltid skakar. Det är spriten som gör det. Så här. Någonting kanske. Perfekt symmetriskt hår. Mm. Som prickar telefonen. Får vålda i den där lite. Tror det. Ja, du har förberett mig att inte ta fram någon låt. Mm. Vi testar den här. Åh, loudspeaker. Vilken bra. Ja. Long Day in the Movie. Det här är bra. Ja. Ja, det var bra. Det var bra. Ja. Det blir högre eller mer eller mer fokuserat ljud i alla fall. Bra för arbetsplatsen. Men det blir sämre ljud, det blir det. Ja. Ja. Här, det här har jag tänkt på några gånger i teorin. Jag har aldrig testat det. Jag har ingen aning om det funkar. Men om man köper någonting på affären eller om man köper på Systembolaget någonting som är ganska varmt som man vill dricka väldigt snabbt och man vill dricka kallt så vill man ju kyla det och då brukar man lägga in det i frysen, men det tar ju skitlång tid i alla fall. Men då finns det snabbare sätt att göra det här på, eller borde göra det. Och då kan man ha i sin frys en liten skål med vatten, bunke eller bytta eller vad man nu kallar det för, och sen har man i en jävla massa salt. Och sen så får det lösa upp sig här i. Och det kan man ju ha haft is sedan länge. Nu är det inte is här. Nu är det inte is. Nej, för att om man ställer in den här och det är massa salt i. Salt gör ju att fryspunkten sjunker. Så då kan man få vattnet att bli kallare än 0 grader. Och om man då lägger i det man har som ska bli kallt. Så kommer det liksom svepas vatten runt och ligga liksom kompakt så. Och då kommer det gå skitsnabbt och kyla det. Det går också att göra om man bara tar, om man tar is från frysen och så tar man den här bunken och så har man i is i den och sen så lägger man i det här tillsammans med is och vatten och salt och så bara rör man om så här. Det går supersnabbt, det har jag faktiskt testat. Det blir svinkallt. Man kan till och med få det att frysa i flaskan. Ett alternativ är att man har is i glaset och häller drycken över också. Ja, men då blir det ju utspätt. Man vill inte ha is i till exempel en öl. Så är det ju. Och det här kan ju vara bra då utifall man kanske inte har tillgång till is om man sitter i bilen eller någonting. Då kan man ta fram det här istället. Ja, ja. Exakt. Ja, det här är bra att ta med. Ja, det är bäst i bilen om man ska dricka öl i bilen. Ja, precis. Gör inte det. Nej. Varför inte det? Man kan ju ha alkoholfri öl. Det kan man ju ha. Mindblown. Så är det. Jag har aldrig provat. Är jag nu? Mm. Nu är det du. Ja. Det här för övrigt tyckte jag var helt sjukt. Ja. Det var för svårt för mig. Jag tänkte använda tandpetare på mitt nästa tips. Ja. Kul! Jag har inte så mycket grejer nu. Men vad heter det? Egentligen så är det faktiskt inte tandpetaren som är själva grejen. Utan det är ju faktiskt min ansiktsbehåring. Det är som är problemet. Vi killar, vi får ju ha handväska. Vi har en så ofta handväska. Klumpa inte ihop mig med dig nu. Nej, absolut inte. Och vad är kille och vad är tjej? Vi kan ju dra det långt som helst. Men nu har jag ganska mycket skägg. Och jag har många av er andra som också haft tandställning fattar att man har lite problem mellan vissa ställen att det fastnar mat. Det kanske ni som inte haft tandställning också har. Ja, jag valde bort men jag tyckte det var töntigt med tandställning. Ja, precis. Men, och det är inte alltid det finns tandbete när man käkar och ute och sådär. Är man hemma så är det ju lätt att fixa. Då kan man alltid ha en liten tandpetare med sig. I skägget. Ja, så det är häftigt att ha ett skägg och gömma grejer i skägget. Ja, precis.
Och så kände jag, oj, nu fastnar det grejer här. Mm. Det försvann hela tanken. kan du hitta den? Ja, den är här under. Den är nästan ja, och då, precis. Och då kan man peta tänderna. Och sen när man är klar så är det bara att stoppa tillbaka det. Ja, det är fantastiskt. Ja, det är superbra. Det här har jag inte förberett, men jag kom på det nu. Om man friterar mycket hemma, så, eller steker saker i olja. Som man friterar hemma. Så kan man... Ska man inte spola ner olja i handfatet? Och vad fan ska man göra det då? Och hur ska man då kunna pricka ner olja i en sån här flaska? Jo, man skapar en tratt. Mm. Och har man massa tandpetare hemma man inte vill slänga, så kan man lägga i dem, så blir det returens problem också. Ja, oh, då kan du tömma den här i trä sen. Mm. Ja. Det var det vi hade. Glöm inte vad säger alla. Glöm inte att trycka på tummen upp. Är det YouTube det här? Ja, det är YouTube. Vi gör musik också. Ja, det gör vi. Ja. Det finns på Spotify, där heter vi State of Grace. Tack och hej!